äntligen du, Gunnar. Eller är det bara en tredimensionell holografisk projektion som vi ser framför oss? Eller är det en av dina många genetiska kloner? Enligt tandläkarkortet så är det han. Enligt DNA-analysen så är det han i verkligheten här och nu. Gunnar, vi är väldigt tacksamma för att du ville komma hit till oss på Brain Aid-galan ikväll. Får jag fråga dig, har du lust? Har du möjlighet? Har du vilja, styrka, energi nog att sjunga en sång för oss? Som är stjärnan. Det har fastnat i hjärnan. Jag har lärt mig min roll. Läget under kontroll. Alla vet vem jag är. Det är allt jag begär. Ingen når mig. Ingen får mig. Finns väl ingen som förstår mig. Alla kvinnor vill jag knulla, utom Inga Lilla. De har gonorré och lös. Och då säger jag adjös. Jag älskar att chockera. Och vad önskar du dig mera? Ett litet nyp när du är ledsen. Piggar upp ut i tristessen. Och du behöver någon att glo på. Du behöver någon att tro på. Jag får dig snart i stämning. Min magi är att vara hemlig. Men om du synar mina sömmar och ser rakt ner i mina drömmar, ja då sitter jag och hänger och runkar så det stänker. Lätt hysterisk. Rycker till i nerverna. Varje tanke är bakterisk. Jag orkar inte längre att alltid vara på bettet. Döden och skelettet skrämmer mig från vettet. We'll be right back.
Bara folk som jag känner. Och vi pratar med varandra. För det finns ju inga andra. Det är så varmt här inne i natt. Jag tror jag erkänner att jag drar holk på holk för att orka umgås med folk. How about that, friends and folks?